Kanske de tar singel på vinyl. Ja. Latin Kings instrumentaler. Mitt kvarter instrumentalerna på vinyl. De här används också på Latin riktigt. Latin Kings eller? Kan typ återuppstå. Ja. Ja, det ska vi ta upp. Vi ska se. Vi har en där. Förlåt, Kodjo. Sorry. Vi ska ta upp en telefon här. Hallå, vem pratar jag med? Susanne. Halli, hallå, hur är läget, Susanne? Du, det är riktigt pint faktiskt. Vad sitter du och tittar på oss nu? Nej, för då hade jag nog inte kunnat prata med dig i telefon, så det gör jag inte. Men du är vinnare utav den här flashmobben helt enkelt. Thank you. Hur känns det? Fantastiskt. Hur lät det när man kom fram? För jag har ju försökt ringa det numret ett par år nu och aldrig lyckats. Du, det var en skitgod kille som frågade med mig i telefon. Han var jättesnäll. Vad coolt. Men varför tycker du att det är viktigt att vara med och bidra till årets tema i Musikhjälpen? HIV är en global sjukdom. Eller en global, icke botbar. Men vi kan göra som så att vi hindrar det hela med hjälp med mediciner. Och just nu är det inte alla som får det. Så det är absolut självklart att vi får ställa upp. Era tricks till varandra. Ja, vi byter alltså. Ja, precis. Att prata lite. Det kan Tobias ska börja då i köket och jag tar dansen sen till höst eller till våren. Oh, ja, men det är fint. Så ni lär era tricks till varandra. Ja, vi byter alltså. Ja, precis. Man är i form. Mm. Precis. Det men vilket jätte... Palej vill skänka 10 000 kronor till... Oj! Vad säger ni om det, Torget? Superbra. Och det är vår öppningsfråga. Nej, jag är... Men vad gör du helt enkelt? Jag tecknar serier mest. Mm. Och skriver. Det är jag. Ja. Och hur kommer det sig? Vad är det? Det är en guldbricka som bokmässan i Göteborg har skänkt för att auktioneras ut. Och den är helt fantastisk. Jag är så avundsjuk på den som kommer att få hem den här. Berätta, vad innefattar en guldbricka på bokmässan? Den innebär att man får... fritt inträde till mässan och fritt inträde till alla seminarier under mässan. Oj. Under hela ens liv. Det är livstid alltså. Va? Alltså framöver, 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 framöver. Ja, och så blir det ett glas av någon dryck. Det låter jättetrevligt. Dryck. sista helgen i september var det. Så att då kan man liksom, man kommer hinna som den är så värdefull. Jag kan verkligen understryka att jag har varit på bokmässan och det är... Jag ser alltid till att jag har en bricka som, inte sån här fin bricka då, för det finns ju inte så många sådana. Men att ha en seminariebricka för att det är roligt, mycket fest också. Så den här konen ligger ute. Man kan... Som det vore